Säg du till jobbaren ifrån Nordansen, bästa sögat i Hanna ifrån Dördanten. I jobbet har bra betalt, att det måaste suger ut i en klart. Det heter Harry, Harry, huvud, Harry, Harry, huvud, Harry, Harry, huvud, att det måaste suger ut i en klart. Här har du en för en firman som man lagar på kram. Då får du testa drag, suger du med din kin. Jag heter Harry, Harry, huvud, Harry, Harry, huvud, Harry, Harry, huvud. Ja, du får testa drag, suger du med din kin. Harry, Harry, huvud, Harry.